När polisen klassar något som kodröd innebär det att våldsdåd inträffat eller är nära förestående. I detta område söder om stan har flera parallella och överlappande konflikter, som har visat sig vara extremt våldsamma och dödliga, fortsatt in i 2024. En rappare är nu åtalad för medhjälp till mord på en rivaliserande gängledare. Bredängsnätverket har splittrats. Den äldre generationen sitter antingen i fängelse eller efterlysta och håller sig utomlands. Den yngre generationen av Bredängsnätverket från Breding och Sätra har delats upp i olika falanger. Rapparen Jojo från Breding och hans närmaste vänner på ena sidan och de så kallade Sätra Yngre på den andra sidan. Konflikten anses hittills ha tagit minst tre personers liv. 21 mars 2024. På torsdagskvällen 9 sköts 27-åriga Emre Eyal när han befann sig på en kolgrill i Fittja centrum. Övervakningsbilder har fångat följande händelser före och under skjutningen. Vilka av dessa eller andra konflikter och händelser vill ni att vi gör en video och djupdykning i? Gör din röst hörd och skriv i kommentarsfältet! Historiskt sett så har kriminella från Vårby Gård kända oss som Vårbynätverket. Styrt narkotikahandeln i Sjärholmen och Vårberg i södra Stockholm, även om lokala aktörer har varit ansvariga för försäljningen. Efter att större delen av ledarskiktet av Vårbynätverket får långa fängelsestraff, så blir det längre fram en splittring. I slutet av 2022 blir det tydligt för polisen att Vårberg-falangen börjat alliera sig med foxtrot -nätverket. Parallellt med detta så stannar Skärholmen-falangen kvar med Vårbynätverket och en konflikt drar igång. Nordafrikanerna eller bröderna som är huvudfigurerna i en av falangerna. Bröderna Taha och Osama har historiskt sett styrt narkotikahandeln i Skärholmen under en längre tid under Vårbygård och Vårbynätverket. Andreas har under många år varit delaktig i narkotikahandeln i Vårberg under Vårby och Vårbynätverket. Konflikten eskalerar under sommaren 2022. 10 Augusti 2022. Polisen fick larm vid klockan 21.56 på onsdagskvällen om bråk och skottlossning på Vårbergsplan i Vårberg. På platsen anträffade polisen en 26-årig man skjuten med flera skott enligt uppgifter bland annat i huvudet. Dog på brottsplatsen. Det 26-åriga dödsoffret är Osama från Skärholmen. Tahas lillebror har blivit mördad. Sjärholmens sidan beskyller Vårbergsidan för att ligga bakom mordet. 22-åriga Andreas från Vårbergsfalangen pekades ut som misstänkt för mordet. Andreas och andra personer från Vårbergsfalangen ses inte alls till i Vårberg efter mordet. Enligt polisens spaning höll de till norr om stan och Andreas satt delvis häktad för grovt vapenbrott och bar under den här tiden alltid tungskyddsväst. Hotbilden mot Andreas bekräftades av polisen efter det framkom att Osamas bror Taha ville hämnas mordet på sin bror. En lillebror till Andreas blev enligt uppgifterna hotad. Hotet består av att Andreas ska få känna hur det känns att förlora en bror, då Taha håller Andreas ansvarig för mordet på sin bror. Efter mordet sker det flera mindre konflikter mellan yngre individer från Skärholmen och Vårberg. Det sker även en skjutning på Vårbergsskolan som än idag är ouppklarad, men bedöms av koppling till konflikten enligt polisen. 1 December 2022. Polisen får efter klockan åtta på kvällen samtal från boende om två maskerade och beväpnade män som sätts till vid Rönnholms gränd i Vårberg. När polisen kommer till adressen får de syn på två svartklädda och maskerade män som står bredvid två stycken svarta elcyklar. Männen flyr när de ser polisen. Polisen lyckades efter en kortare jakt att fånga bägge pojkarna. En pojke grips med mörk klädsel och skottsäker väst på sig. Han har även en laddad pistol i höger jackficka. Dagen efter händelsen så hittar polisen en till pistol slängd i ett buskage längs flyktvägen. Pojkarna som greps är endast 15 och 17 år gamla. Bägge anses då vara springpojkar för Skärholmens sidan. Mycket i utredningen talar för att det var just Andreas mindreåriga lillebror som man ville mörda. Pojkarna döms för bland annat grovt vapenbrott men frias från förberedelse till mord. Då de båda var under 18 år blev straffen lindriga, ungdomsvård respektive sluten ungdomsvård i 8 månader. 31 mars 2023. Vid klockan 24 minuter över sju på fredagskvällen kommer det larm om skottlossning vid Bredholmsgatan i Skärholmen i södra Stockholm. Vittnen uppger att på platsen var det totalt fyra mörklädda personer som alla hade haft pistoler, två grupper om två och männen började skjuta mot varandra. De två unga männen som kom från New Yorkersidan vid Skärholmens centrum började skjuta först mot de två unga männen som kom ut från moskén enligt vittnen. När polisen kommer till platsen hittar man ingen skadad, men vid Ekholmstorget påträffades 22 stycken tomhylsor. Det visar sig att det är två maskerade unga män beväpnade med varsin pistol som avfyrar totalt 22 skott på Bredholmsgatan i nordlig riktning mot Taha och en annan man som var utanför moskén. Taha överlever mordförsöket. 5 April 2023. Vid klockan 11 minuter över 8 på onsdagskvällen kommer det larm om skottlossning vid Skärholmens centrum. På CCTV kan man se att två unga män kommer till platsen med taxi, de ber chauffören vänta i några minuter. maskerade männen kommer gåendes för trappan som är närmast Skärholmens norra tunnelbaneuppgång och de går i riktning mot Kebabhuset. Bara 25 minuter tidigare, kvart i åtta, så har Taha kontrollerats tillsammans med två andra kompisar när de befann sig inne på bingohallen. De två maskerade männen tar fram sina pistoler och riktar dem mot två män någonstans utanför bingohallen. Först avlossas det ett antal skott och sedan blir det tyst i 6 sekunder. Det andra offret, en vän till Taha, springer upp för trappan gärningsmännen kom från. Och tappar sin mobiltelefon. Han blir förföljd av en av gärningsmännen som sedan höjer sitt vapen och avlossar två skott mot den flyende mannen. Den andra gärningsmannen kommer strax efteråt och springer också upp för trappan och ut ur bild. De två gärningsmännen ses minuter senare på övervakningsbilder gå tillbaka till taxin de kom med och de lämnar platsen och en av dem blir avsläppna i Vårberg vid Vårholmsbackarna. Den andra fortsätter i taxi i Vällingby i närheten av där en av de åtalade skyttarna är skrivna. Mannen som är vän med Taha och också blev beskjuten återvänder sedan till platsen några minuter efter skjutningen och hittar sin vän svårt skadad. Då avlossas minst 20 skott på brottsplatsen. Offret och måltavlan Taha, ledaren för Skärholmen Falangen, utsattes för beskjutning från två olika vapen när han befann sig någonstans i närområdet framför beskjutning närområdet ”Taha” blev träffad av minst ett skott och började blöda när han befann sig framför bingohallen. ”Taha” förflyttade sig därefter i riktning söder och upp på en gångpassage mellan vattendammarna där han föll ihop. Innan han kom fram till gångpassagen där han föll ihop träffades han av ett flertal kulor Bland annat i halsen. Fyra kulor hade träffat Taha i ryggen och fastnade i hans skyddsväst. Taha har träffats med ett skott i kinden som gick ut genom halsen, ett i högra axelns baksida, ett i vänstra sidan av buken, vänstra underarmen och ett skott i vardera ben. Totalt tio skott träffar honom och han avlider av sina skador. Det visar sig att 25 skott har avlossats på platsen, en man över 50 år som befann sig vid platsen har också träffats med minst ett skott i armen och i bröstkorgen som har varit livshotande men han överlever. Den 14 april 2023 påträffas två skarpladdade Glock som används vid mordet i en gömma i Vårberg inlindande i handdukar under en sten. Fyndplatsen är i en skogsdunge alldeles bakom. 110. Båda vapen är kopplade till flera ärenden. Från 14 mars till mordet på Taha den 5 april så har dessa vapen använts minst fem olika gånger vid försök till mord, i Rönninge, i Vårby, Strängnäs samt mordförsöket mot Taha 31 mars. Den andra ledande individen i Skärholmen Falangen, alltså Taha, mördades 5 april på Skärholmstorget. Många av de misstänkta i mordet på ”Taha” har en tydlig koppling till Vårbergs falangen. Hotbilden mot ”Taha” var hög och polismyndigheten hade informerat honom om detta. Samma kväll som mordet skjuts iväg fyrverkerier i Vårberg, ett fenomen som är väldigt förekommande inom nätverkskriminalitet för att fira att fiender har dött. Man kan se att rapparen 50 tillhörande Foxtrot och Bro-nätverket även har delat dessa bilder och stories på sin Instagram, vilket ännu mer antyder att falangen har en allians med Foxtrot-nätverket vid det tillfället. Flera av de polisen identifierar tillhörande falangen identifieras även vara personerna som skjuter upp fyrverkerier samma kväll som mordet äger rum, bland annat rapparen Bilko. De åtalade från Vårbergsfalangen för mordet på Taha är en, nu 18 år, var 17 år vid mordtillfället och han är åtalad för mord, mordförsök, framkallande av fara för annan och grovt vapenbrott. Han misstänks vara en av skyttarna den 5 april när Taha dog samt för mordförsökare på Taha den 31 mars där han också anses vara en av skyttarna. Det var han som beställde en taxi från sin egna telefon till och från brottsplatsen. Morddagen 5 april. NG var då 17 år men har nu fyllt 18 år. Han är åtalad för mord, mordförsök, grovt vapenbrott, grovt narkotikabrott, för innehav av kokain, cannabis och tramadol samt för brott mot vapenlagen. Han är misstänkt för att vara en av skyttarna vid mordet av Taha och han filmades även vid vapengömman i Vårberg där mordvapnena hittades. Den utpekade ledaren för Vårbergs falangen. Andreas, 22 år, är åtalad för medhjälp till mord samt medhjälp till försök till mord. Rapparen Bilko, 21 år, är åtalad för medhjälp till mord samt medhjälp till försök till mord. D28 år är åtalad för medhjälp till mord samt medhjälp till försök till mord. C19 år är åtalad för medhjälp till mord samt medhjälp till försök till mord. Mohammed, 21 år är åtalad för till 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 mord samt till försök år, till Dessa fem män anses alla ha deltagit i planeringen av mordet och eller mordförsöket. För att möjliggöra brotten och undvika upptäckt har de bland annat organiserat och koordinerat brottens utförande, mottagit och fört vidare information, lämnat direktiv och instruktioner om brotten, samlat in och delat uppgifter om målsägande ordnat med vapen, ordnat med transport till och från brottsplatsen, anlitat utförare och personer som ska lura ut målsägande till en plats och eller lokalisera offret. Polisen bedömer att konflikten fortsätter efter mordet på Taha och ett misstänkt försök till hämnd på Vårbergs falangen sker. Den 27 maj 2023 så griper polisen en person från Skärholmen falangen som åker runt i Vårberg och riktar vid ett tillfälle ett vapen mot. Fel person. För polisen blir det tydligt att han åker runt och letar efter en person att skjuta. Han döms för grovt olaga hot och grovt vapenbrott. På kort tid i slutet av 2023 så sker tre stycken händelser i Vårberg kopplat till skjutvapenvåld. Det är pågående utredningar och förundersökningssekretess gäller. Dock är det tydligt att det finns kopplingar till samma konflikt. 15 december 2023. Vid klockan 22 minuter över 9 på fredagskvällen kom det larm om skottlossning i Vårberg centrum. I insatsen hittar polisen spår efter en skottlossning men inga skadade personer. 27 December 2023. Klockan 27 minuter över 8 på onsdagskvällen kom det larm om skjutning i Vårberg igen. En mindreårig pojke har skjutits och tas in till Vårberg centrum där han söker hjälp. Enligt polisen ska den skottskadade pojken ha blivit skjuten på en plats lite längre bort än där han hittades av polisen. Pojken vårdades för allvarliga skador men han överlever mordförsöket. Under 2024 så har det fortsatt komma in indikationer på att konflikten är högst aktuell. Flera öppna ärenden finns. Detta anses vara pågående konflikter allihopa som utspelar sig i realtid. Så gilla den här videon och prenumerera på kanalen om ni vill ha mer content.